Varmt välkomna in i köket, och ni som följer mig på sociala medier kan ju omöjligt ha missat att jag har varit i Norge på en fiskeresa. Och vad passar då bättre än att göra just den torskrätten som många efterfrågade ifrån resan från Lofoten? Och det här avsnittet är ju ett betalt annonssamarbete med NEF, vilka jag har haft förmånen att få jobba med länge och vara deras ambassadör över flera år. Och det är jag väldigt, väldigt stolt och glad för. För även nu när vi ska göra torsk så är ju NEF-ugnen ett måste enligt mig. Och vi kommer till lagen här på absolut bästa sätt. Det är med ånga. Den får en lugn, fin, harmonisk tillagningssätt. Och blir så där härligt saftig och fin, och lamellerna kommer falla isär. Precis så som man vill att en torsk ska göra. Och till den torsken då så ska vi ha ett potatisstomp med dill och gräslök. Sen har vi en gemsallad eller en hjärtsallad som vi grillar och toppar med lite knaperstekt pancetta. Så binder vi ihop det med en sås, och då är det ju smörsås, alltså en beurre blanc-sås som vi ska göra. Så vi kommer smaksätta även det med lite örter. Vi ska börja med att lägga våran torsk i en rimlag. Och man rimmar fisken för att den ska dra ihop sig och bli något fastare, samt att man får in saltet i liksom fisken på ett väldigt behagligt sätt än om du bara skulle salta den uppepå. Och här har jag en liter med vatten. Då brukar jag ha nästan en deciliter salt här. Och för dig som är väldigt snabb på matte då blir det ju någonstans runt 10% salt i den här. Men jag hade ju lite mindre, så säg en 7-8% saltlag. Och den här vill jag kallröra ut nu. Så jag vill inte värma den någonting. Jag kommer lägga ner fisken direkt, och det här ska liksom inte få fisken att bli tillagad någonting, utan det här ska bara få fisken att bli lite fastare och just få sältan på ett härligt sätt. Många kör ju nu bara så här med salt, men jag tycker att det är ganska trevligt att få in lite citronzest här i den här själva rimlagen. Och så där snabbt har vi löst upp det här nu. Nu kanske lite överdrivet mycket vätska till de här två fiskarna, men jag ville bara liksom visa på ganska enkelt och pedagogiskt just volymen på det här. Nu har jag skurit de här i portionsbitar, det tycker jag också att ni ska göra. Ni kan trimma sidorna liksom lite också, så att det blir lite snyggare när de läggs på tallriken sen. Och då droppar vi bara ner de här fiskarna i här. Och sen så plastar vi det här och ställer in i kylen. Och jag vill gärna att det ska ligga där en halvtimme till en timme. Och potatisen här kokar på spisen. Den ska bli mjuk nu, och det gör ingenting om den kokar sönder lite grann, men låt den bara sjuda lite försiktigt. Det är en fast potatis ska sägas också, det tycker jag är absolut bäst i så här stomp och puré och sådär. Och nu är det också dags att göra saker lite parallellt här. Så att vi sätter på en kastrull på spisen som vi ska göra en crème dubbel på till den här beurre blanc-såsen. Många har inte alls grädde i såsen, utan bara smör och vinäger, men jag gillar att det är liksom verkligen nedkokt grädde som egentligen crème dubbel är. Det är crème dubbel betyder att man reducerar ner grädden till hälften. Alltså har du en deciliter så ska det återstå en halv deciliter när det är klart. Och under tiden den puttrar där lite grann så kan vi ha i pancetta. Och sen här nu vill vi steka det här på ganska låg värme till en början. Kör medelvärme så att fettet verkligen smälter. Och sen ska vi knapersteka det så där härligt krispigt. Och ibland kan det vara lite svårt att hänga med så när man gör saker parallellt. Det förstår jag också. Men det är det som också gör matlagningen lite roligt. Att man faktiskt får ut maten till sina gäster när den är som nylagad liksom. Det är ju liksom den absolut största utmaningen. Då måste man göra lite saker parallellt här för att det ska gå igenom. Så pancettan, den står bara och myser. Och vi har grädde här som också bara får stå och reducera ner. Sen så ska vi göra en till reduktion till den här såsen. Och då har vi vitt vin och champagnevinäger.
Den reduktionen ska också få samsas med fint, fint hackad schalottenlök. Och det här är till skillnad från när man gör en bearnaisesås, så vill jag faktiskt ha schalottenlöken med i slutliga såsen. Så därför vill jag att den ska vara jättefint hackad. Så att man kanske får en liten bit av en sån härlig syrlig schalottenlöksbit som bryter av liksom den här feta såsen. Och det är ingenting som ska brynas eller så här, utan det ska bara gå med här och ge smak till såsen. Nu puttrar det härligt på spisen här. Det är skönt när saker och ting är igång liksom. Pancettan, fettet håller på att smälta, reduktionen, grädden, potatisen. Och så kan vi ju passa på att skära lite örter nu till både potatisstompet men också såsen. Och då ska vi ha dill, tänker jag, i själva potatisstompet. Och sen så kör vi gräslök i såsen. Var också gärna lite noggrann när ni skär örter, för det här är ju liksom det som syns på tallriken sen. Så ta lite tid och behöver inte gå så fort. Hellre att de är jämnstora och snygga än att det går fort här. Och där är ju potatisen klar. Så kan vi bara låta den vila lite grann i sin vätska. Ska vi hälla av den och ånga den sen. Men det gör vi efter att jag har hackat dillen här. Och så ska vi gå över till ugnen för att dra igång den på ångprogrammet. Och nu är det ju då dags att tillaga våran fisk. Och vad jag har gjort med fisken innan är att jag har tagit upp dem ur rimlagen. Jag har torkat av dem. Jag har även gnidit in dem i lite olja. Och lagt dem på ett ångbläck. Varför jag gnider in dem i olja är för att de inte ska fastna på det här bläcket sen när de väl går i ugnen. Och sen har jag förflyttat mig hit till ugnen. För jag kom på så här, jag pratade väldigt självklart om ångugnar och vad en ångugn är. Det kanske inte är jättemånga som kanske vet vad en ångugn är. Och det här är i alla fall Neffs ångugn med en hide and slide. Så, allt för att man ska kunna ha fritt fram och springa här när man har bråttom och gäster. Sen så finns det förbestämda program i den här, om man är lite osäker på liksom temperaturen och så här, så finns det förprogrammerade program för just fisk. Men idag så ska vi använda termometern när vi ska köra ånga. Och då börjar man med att plugga in termometern i ett litet hål som är här på sidan. Man öppnar upp själva panelen, för bakom panelen så gömmer sig nämligen behållaren, alltså vattenbehållaren för ångfunktionen. Så den ska fylla. Vattenbehållaren, den monteras sen tillbaka. Väldigt enkelt, det är liksom väldigt, väldigt tydliga klick och hur den ska sitta, så det kan inte bli fel där. Sen så bestämmer vi här nu helt enkelt vilken typ, alltså vilken grad det ska vara på ångan. Och jag brukar ånga den här på 75-80 grader. Och sen ställer man även temperaturen för själva, alltså vad innetemperaturen ska vara. Jag gillar att köra torsken till typ 41 grader någonstans där. Vi säger 40 grader. Sen får den vila upp sen. För beroende på hur varmt du tillagar din torsk. Till exempel ska du steka din torsk i en stekpanna med mycket smör och het olja och sånt som kommer liksom gå varmt lång tid efter du har plockat ut den. Då ska du ta den liksom redan vid 35 grader inne i temperatur. För sen vilar den 5 minuter så kommer den gå upp till 45, garanterat. Här nu brukar jag göra så här. Jag tar den här fisken, pluggar in den i den tjockaste fisken vi har. Och sen har den här termometern så fiffigt tre stycken fält den mäter temperaturen på. Så den kommer alltid ge dig den tempen som är lägst. Så råkar du liksom sticka den igenom så finns det ändå markeringar högre upp som kommer göra att du alltid får rätt innertemperatur. Kommer den här att gå upp nu till 80 grader och sen börjar liksom puffa igång den här ångfunktionen. När sen
fisken har en innetemperatur på 40 grader så kommer den stängas av. Då kan vi plocka ut den och låta den vila i rumstemperatur. Nu börjar det bli riktigt klara. Den här grädden har verkligen fått reducerat ner nu till en krämdubbel. Och man kan se det på grädden att den förändrar lite färgen när den liksom känns klar. Då är den lite gulare och har liksom lite så här typ kolakonsistens liksom när den bubblar här. Nu så ska vi göra stompet och här är det viktigt att man faktiskt låter det vara ett stomp så man inte håller på och liksom blandar in med mjölk och annan vätska i det här. Utan här har potatisen fått helt enkelt bara ångat av sig ordentligt. Sen brukar jag ta en ballongvisp och bara trycka till det här ordentligt. Vad man vill är ju, vad jag vill egentligen med ett potatisstomp, det är att det håller ihop men att det faktiskt har bitar. Så att slå till det här lite grann bara. Sen ska vi ha smör. Våra klickar smör, det är gott. Vi ska salta upp det här. Och kom ihåg nu, potatis är en rätt som behöver ganska mycket salt. Och dill. Och här är inte heller någon så här, snåla inte med dillen. Dill är någonting som är sjukt gott ihop med det här. Och sen kan vi passa på att ha i lite citronzest här också. Så stompar vi ihop det här. Viktigt att smaka av allting också såklart. Kom ihåg det. Mycket mer salt behöver vi ha. Gott. Då var det dags för sås. Vår crème double är klar. Vår reduktion är klar och det är fullt med lök. Och här som ni ser så är den ju reducerad ner till alltså att det bara återstår kanske 2 matskedar vätska. Resten sitter liksom i själva löken. Smör, det ska vi ha i små kuber och de ska vara rumstempererade här. Det är ganska så viktigt så att man inte kyler ner den här såsen nu när man vispar den. Och vår lök, vi har lite av grädden. Nu när den här reduktionen och grädden börjar sjuda igen så har vi i smöret. Och då har vi i det kub för kub. Spelar inte så stor roll hur stora kuber, jag har ganska små kuber bara för att de ska smälta ut snabbt. Men i med en kub samtidigt som du rör och låter smöret smälta in i såsen. När den kuben liksom är smält så går du i med nästa kub. Så nu puttrar det här. Och det får inte vara för kallt liksom. Får heller inte vara för varmt. Det är ju konstigt alltså, men det ska vara lagom. Och ett bra knep jag har är att jag har en sån här mormors visp. Och så lägger jag kuben i mitten av vispen. För då ser jag också när kuben liksom har smält ut ordentligt i själva såsen. Har man en bra kontroll på det också. Sen är det bara att mata på tills då att alla kuber är imonterade. Och nu när allt smör är imonterat smakar vi av och så tillsätter vi våran gräslök. Och tänk också på en bourbonsås, tycker jag, ska vara så här som syrlig så att det liksom drar på sidan. Det ska kännas att det är lite syrigt. Och någonting som också kan vara lite gott i den här är att avsluta med några droppar citron. Inte mycket, ska liksom inte smaka citron, ingen citronsås. Men några, precis innan man serverar, får man upp den här fräschören. Där satt den. Och nu är ju också fisken klar ifrån ugnen. Den är jätteglansig och fin. Vi ska bara steka gemsalladen i fettet från pancettan. Sen är det dags att montera ihop den här rätten. Vi nu också slutresultatet av en fiskeresa till Lofoten
kombinerat med ett väldigt fint samarbete med NEF. Alltså en ångbakad torskrygg. Det är en halstrad gemsallad som toppas med lite pancetta, ett potatisstomp och en bourbonsås. Jag har ju redan käkat det här. Jag vet att det här är bland det godaste jag vet. Men jag ska försöka förmedla känslan till er här. Vi börjar kolla på fisken. Och fisken, som ni kommer ihåg, så tog jag vid 40 grader. Sen har jag fått vilat upp. Här ser vi alltså en otroligt glansig fin torsk som släpper lamellerna väldigt, väldigt fint och är helt genombakad men ändå så här jättesaftig och fin. Och det är väldigt svårt att få en torsk så här fint, men med hjälp av ångan så bakas den väldigt, väldigt varsamt och blir galet bra. Men generellt, har ni ingen ångugn hemma, så när ni väl ska göra om, så överväg att köpa en sån, det vill jag bara säga. Men ta fisken något tidigare om ni bakar den på om ni bakar den i ugnen, i vattenbad, så tar den vid 40 grader. Och steker ni den i stekpannan, tar den vid 35, så får den vila upp. Nu ska vi smaka. Vi testar med fisken bara först. Det är något speciellt med en väldigt, väldigt vällagad torsk. Och den här, när man rimmar en fisk på det här sättet, så får ni inte den här, alltså, tydliga, supersalta ytan, utan du får en väldigt så här fin som omfamnas av sältan istället. Och sen en tugga, en riktig icke-tv-tugga med allt här. Mm. Det känns som att jag säger så här varenda gång jag lagar mat. Det här är ibland det godaste jag vet. I torsk och fiskväg så har den här rätten någonting komplett liksom. Du har torsken som är väldigt, väldigt liksom plain. Bara salt och citronzest, sen är den ångad väldigt varsamt i ugnen. En gemsallad som egentligen inte så saltat, utan den har fått bara steka. Hårt ska det stekas i fettet från den knaperstekta pancetta. Och de två grejerna ihop med potatisstompet som suger upp den här brutalt goda såsen. Det gör liksom den feta, salta pancettan. Du har den här mjälla fisken. Du har det syrliga i såsen som binder upp med den här potatisen och dill och gräsklockan. Nej, det är så jäkla gott alltså. Prova jättegärna det här receptet. Receptet vet ni redan, det hittar ni på min Instagram. Och min Instagram heter ju samma som den här YouTube-kanalen. Och tack snälla NEF för ett fint samarbete. Har ni några frågor om NEFs produkter, så ställ dem gärna i kommentarsfältet. Och eller gå in och kolla på alla deras härliga showrooms de har runt om i Sverige med köksleverantörer. Tills nästa gång vi ses, så hoppas jag att ni har det jättebra. Ta hand om varandra. Laga gärna här. Lägg ut det på sociala medier och tagga mig där, för det här vill ni inte missa. Tills nästa gång vi ses. Kram på er. Ha det så jättebra.